De senaste veckorna har det ekonomiska läget blivit allt sämre på VM Media som äger Alingsås tidning. Distributionsbolaget har vägrat att dela ut tidningen vid tre tillfällen på grund av en obetald skuld. Samtidigt har löneutbetalningarna strulat de senaste fyra månaderna och nu växer oron bland personalen. Det har ju varit väldigt svårt och jobbigt givetvis. Ovissheten är väldigt stor. Vi vill komma ut med en tidning, vi vill fortsätta producera Alingsås tidning. Vi har inte haft den möjligheten alla gånger de senaste veckorna. Så att stor ovisshet, vi vill göra vårt jobb och göra det bra. Vi fortsätter göra det bra men under väldigt tuffa förhållanden. Hur är stämningen inne på redaktionen? Den är som man kan förvänta skulle jag vilja säga. Jag har kallat det turdelat någon gång att vi har en god stämning mellan varandra. Vi stöttar varandra, vi lyfter varandra på det sättet. Men samtidigt så är det väldigt svårt att jobba i den här miljön när man har en så fruktansvärt oviss framtid som det ändå är här. Vi vet ju inte vad som kommer hända varje dag så att säga. Så att det är turdelat, verkligen. Följ vår rapportering på journalisten.se.